Hej, jag heter Niklas och rular. Undrar du så, vad borde där fortsätta göra ju? Här är jag, ska vi spela Dota? Gärna Foxen, ska vi haxa? Vilken excellent idé. Väger honom med AVP. Ja, typ. Vänta grabbar, ni kan lana hem hos mig. Gud vad fräsigt, nu ringer man. Grabbarna har stött till med lånkalas. Jättesnällt av du, Vicken. Verkligen. Ja, typ. Gärna Maneras, kommer du? Ja, typ. Kommer han eller? Han ska bara äta. Typ. Titta här, det kommer Tommy och Tokrabbar i går. Tjena krabbor! Nu ska här lamas. Vårt, vårt, vilken pilla! Sebastian, vart är Åny? Där vart är han ju. Hallå, hallå, en alle, Jag tror vi letar upp Boberg istället. Här är jag, nu lånar vi, jävlar! Så lönar den lyckligt i alla Bobers dagar. Love is a burning thing, and it makes a fiery ring.